gratiskurs i Jag är meditation. Välkommen till mig Joakim Månsson och jag har skapat den här gratiskursen i Jag är meditation. Jag är meditation handlar om att upptäcka sin inre sanna medvetna natur, den människa som man är i grunden, bortom sitt ego. För att kunna upptäcka sitt inre medvetna jag så måste man först av allt förstå vad sitt ego är. Bortom vårt ego så existerar vårt inre medvetna jag och det har alltid existerat där, men det har varit dolt för oss. Egot handlar om ett jag som egentligen inte existerar. Egot är som en mask som vi gömmer oss bakom i sociala situationer. Egot är en mask som vi har skaffat oss sedan vi var små barn. Och den här masken har vi behållit hela livet. Den här masken, egot, är nu en mera avancerad mask när vi är vuxna. Men grunden i egot är densamma. Egot lever i en ständig rädsla för att inte duga som egot är. Vad är egentligen egot och hur föds egot inom oss? Egot är vår första mentala bild som skapas inom oss när vi är väldigt små. Vi föds in i den här världen utan ett jag, utan en mental bild om oss själva. Det lilla barnet har ingen egen bild och det lilla barnet lånar sin första jagbild av omgivningen. Så barnets första jagbild, ego, är en reflektion av den yttre omgivningen. Så som omgivningen är, så blir barnets första bild. Och omgivningen betyder allt i början för barnet. Vad omgivningen tycker och tänker om barnet är det allra viktigaste för barnet. Men barnet växer upp och nu utvecklas barnets självbild och blir mera komplext. Nu består barnets ego av en självbild som handlar om två aspekter. Den ena aspekten handlar om att vad omgivningen tycker och tänker om barnet är väldigt viktigt. Och den andra aspekten handlar nu om vad barnet själv tycker om sig själv i relation till sin omgivning. Nu är barnet vuxen och har fortfarande kvar den här vuxna egobilden om sig själv. Som ständigt är orolig för vad andra ska tycka och tänka om egot. Så den vuxna ego handlar fortfarande om en rädsla i grunden. En rädsla om vad andra ska tycka och tänka om egot. Men om vi går in lite djupare på vad är den här mentala bilden egot egentligen? Egot är en tankemässig bild. Vi har skapat den här bilden om oss själva med hjälp av våra tankar. Om vilka vi är som människor. Om vilka vi tror att vi är som människor. Om vilka vi vill vara eller önskar vara som människor. Vår mentala bild om oss själva är en spegelbild av våran identitet. Vår identitet skapar vår självbild och vår självbild är vårt ego. Vi skapar bilden av oss själva genom att identifiera oss fullständigt med vårt namn, vilka föräldrar vi har, vilket yrke vi har, vilken träningsstil vi har, våra kläder, hur vi inreder vårt hem, musiksmak, religion, filosofi, åsikter och förhållningssätt till livet. Allt det här är vi, säger vi, och rabblar upp när någon frågar vem vi är. Men vi kan ju inte vara vår identitet. Det är ju en omöjlighet. Det här är långt ifrån vad vi verkligen är som människor. Hur skulle jag kunna vara en mental bild om mig själv? En tankemässig bild som jag har skapat med hjälp av mitt sinne? Absolut inte. Man kan inte fånga sig själv i en tanke om sig själv. Men det är ändå vad vi gör hela tiden. Vi identifierar oss fullständigt med vår identitet om vilka vi är som människor. Men hur skulle det kunna vara på något annat sätt? Vi har ju levt hela våra liv med den här mentala bilden, egot om oss själva. Ingen har tidigare lärt någonting till oss hur vi ska ta oss ur vårt ego. Vi har levt hela livet instängda i vårt mentala fängelse och inte hittat ut.
Men nu är det dags att lämna egot och upptäcka ditt sanna inre medvetna jag. Vårt ego är i princip bara en värdering, en mental värdering om oss själva. Egot värderar och dömer sig själv från morgon till kväll. Ena sekunden en bra självkänsla, nästa sekund en dålig självkänsla. Egot är det mest instabila i oss människor. Egot gör inget annat än värderar och dömer allt som kommer till egots väg hela tiden. Egot är expert på att döma ut andra människor. Egot liv när sig på att döma ut andra människor. För då känner sig egot lite bättre själv. Och egot liv när sig på bekräftelse från andra människor. Att egot ska duga hela tiden i ögonen på andra människor. Egot kan inte överleva utan bekräftelse från andra. Om inte egot får bekräftelse från andra, ja, då dömer egot ut andra så att egot ska känna sig lite bättre. Det är så egot överlever. Så egots byggklossar består av rädsla. Rädslan för vad andra ska tycka och tänka om egot. Egot är i grunden livrädd, osäker, instabil, har ingen självtillit och är vettskrämd. Bakom den här masken så finns ditt verkliga inre medvetna jag. När du får kontakt med ditt inre medvetna jag så kommer rädslan att släppa. Den inre osäkerheten kommer att släppa. Självtvivel kommer att släppa. Du kommer att nå in till en inre trygghet som du tidigare inte trodde fanns. Nu vet du lite om vad egot är i ditt liv. Och det här är grunden för att utveckla medvetenhet om ditt inre sanna medvetna jag. Att veta är en sak, men att förstå är en annan sak. Det räcker inte bara med att veta hur sitt ego fungerar. Utan man måste praktisera meditation för att komma i kontakt med ditt inre medvetna jag. Så här under på hemsidan så hittar du flera guidade meditationer för att upptäcka ditt inre medvetna jag. Samtidigt du praktiserar de guidade meditationerna så blir du samtidigt medveten om ditt ego. Den här rösten i huvudet som talar om vem du är. Så det är bara genom att praktisera som man kan bli medveten om sitt ego och sitt sanna inre medvetna jag. Det är ditt inre sanna medvetna jag som är medveten om den här självbilden, egot, den mentala rösten som hela tiden värderar och dömer och som lever i ständig rädsla för att inte duga. Det är total befrielse när man kommer ur sitt ego och får kontakt med sitt inre sanna medvetna jag. Jag önskar dig all lycka till på din inre resa. Må du bli befriad ifrån ditt egos slaveri.